Hej kära lyssnare! Idag pratar vi om hälsa på svenska. Vi visar hur du pratar säkert och tydligt om hälsa. Jag ger många exempel och vi lär oss de viktigaste fraserna och orden. Så lär vi oss steg för steg. Det låter bra. Jag tror att många nybörjare är rädda för att prata om sjukdomar. Det är normalt. Hälsa kan vara personlig, men språket hjälper oss att vara öppna. Varför valde du det här ämnet för idag? För att hälsa berör alla. Oavsett om det gäller läkarbesök, sport eller kost pratar vi nästan dagligen om det. När man kan rätt ord känner man sig tryggare. Dessutom tycker jag att svenska har många klara uttryck som är lätta att lära. Sant. Jag minns mitt första läkarbesök på svenska. Jag var väldigt nervös. Berätta mer. Våra lyssnare känner säkert igen sig. Läkaren ställde många frågor. Jag förstod bara hälften. Som tur var pekade han på en bild och jag kunde nicka. Efteråt lärde jag ord som huvudvärk och blodtryck. Sedan dess övar jag. Ett väldigt bra exempel. Just sådana situationer vill vi göra lättare idag. Vilka delar tar du upp först? Vår plan har 4 delar. Först samtal hos läkaren, sedan kost, därefter sport och till sist svåra ämnen som sjukdom och död. Steg för steg, okej? Låter tydligt. Jag är redo. Perfekt. Innan vi börjar förklarar jag 3 nyttiga grundregler. Spännande. Berätta dem, tack. Första regeln. Tala långsamt och andas lugnt. Andra regeln. Upprepa viktiga ord så fastnar de. Tredje regeln. Ställ följdfrågor som menar du smärta eller tryck? Då undviker du missförstånd. Och vid hälsa vill vi verkligen undvika missförstånd. Dessa regler gäller i varje hälsosituation. Tack, det är väldigt klart. Gärna. Har du fler frågor innan vi går djupare? Bara en. Hur säger jag artigt att jag inte förstår? Säg bara, ursäkta, jag förstod inte. Kan du upprepa, tack? Eller kortare. En gång till, tack. Super, det kommer jag ihåg. Kanske vill våra lyssnare öva nu direkt. Säg meningen högt tillsammans. Ja, var med, vänner. Att tala högt hjälper mycket. Fantastiskt. Det var introduktionen. Strax börjar vi med del 1, läkarbesöket. Jag är nyfiken. Innan vi startar vill jag fråga våra lyssnare något. Vilka hälsoämnen gör er osäkra? Skriv era tankar till oss. Vi kan ta upp dem i senare avsnitt. Bra idé. Jag tror frågorna hjälper andra som lär sig. Absolut. Gemenskap gör lärandet lättare. Erik, kan du ge ett kort exempel på en enkel hälsofråga? Självklart. Till exempel, var gör det ont? Eller, sedan när har du hosta? Det är basfrågor. Jag ser att strukturen ofta är frågeord plus verb plus subjekt. Det hjälper. Precis. Bra observerat. Vi återkommer till dessa mönster senare. Medan ni hämtar vatten repeterar jag snabbt de 3 reglerna. Tala långsamt, upprepa viktiga ord, ställ följdfrågor. Så fastnar allt. Mycket bra, Lina. Din inlärningsstil är föredömlig. Kanske pausar några redan podden för att säga efter. Det är perfekt. Är du redo för samtalet hos läkaren, Lina? Absolut, Erik. Jag tror många studerande är nyfikna nu. Bra. Föreställ dig att du går in på vårdcentralen. Vad säger du först? Kanske säger jag, god dag, jag har en tid hos doktor Andersson. Perfekt. Det är tydligt och artigt. Du kan också bara säga, jag har en tid klockan 10. Och om jag inte har någon tid? Då säger du,
Jag behöver akut en läkare eller jag har starka smärtor. Kan ni ta emot mig idag? Du bör alltid ha ditt ID-kort eller legitimation med dig. Vad är legitimation? I Sverige visar du legitimation, till exempel ditt ID-kort. Då hittar vården ditt personnummer. Staten betalar det mesta av vården. Du betalar bara en liten avgift. När avgiften blir hög får du frikort och resten är gratis. Okej, tack för förklaringen. Efter anmälan väntar jag i väntrummet. Sedan ropar sköterskan mitt namn. Precis. Om hon ber dig följa med kan du säga tack och gå efter henne. Nu är jag i behandlingsrummet. Vad frågar läkaren först? Ofta frågar han, vad kan jag hjälpa dig med? Eller, var gör det ont? Jag skulle svara, jag har haft huvudvärk i 2 dagar. Mycket bra. Lägg märke till ordet i. Det visar längd, alltså i 2 dagar eller sedan igår. Och om jag inte är säker på hur länge det gjort ont? Då kan du säga ungefär eller jag tror i en vecka. Det går bra. Okej, alltså ungefär i en vecka eller jag tror i några dagar. Rätt. Du lär dig snabbt. Vilka fler frågor ställer läkaren oftast? Han frågar ofta om symptom. Har du feber? Tar du mediciner? Har du allergier? Även om familjen. Finns samma sjukdom i din familj? Det är många uppgifter. Hur kan jag minnas orden? Gör en lista. Skriv symptomet på svenska och på ditt modersmål. Läs den högt och repetera innan du går till läkaren. Bra tips. Har du exempel på vanliga symptom? Ja. Hosta, snuva, feber, illamående, yrsel, diarré, utslag, ryggont, huvudvärk. Det finns också benbrott, kräkning, frossa och mycket mer. Jag kände igen flera, men utslag och frossa var nya för mig. Utslag betyder röda fläckar på huden. Ofta är det ofarligt, men försvinner det inte eller blir värre ska du gå till läkaren. Frossa är när kroppen skakar och fryser, fast det inte borde vara kallt. Det känner jag igen. Frossa kommer ofta med feber, eller hur? Ja, det stämmer. Tack. Vad säger jag om jag behöver ett recept? Säg. Kan du skriva ut ett recept åt mig? Tack. Eller kortare. Jag behöver ett recept. Och om jag vill ha ett sjukintyg eftersom jag inte kan arbeta? Fråga. Kan du sjukskriva mig? De flesta läkare förstår direkt. Ibland vill ju läkaren ta blodprov. Hur säger han det? Han säger ofta, vi tar ett blodprov. Eller, jag behöver ta lite blod. Låter logiskt. Vill han också mäta mitt blodtryck? Ja. Han säger, jag mäter ditt blodtryck. Du svarar, okej. Eller gärna. Hur går det vidare när jag lämnar rummet? Du går till receptionen. Där får du recept, remisser eller en ny tid. Sedan säger du, hej då. Väldigt klart. Vad menar du med remisser? En remiss är ett papper som skickar dig till en specialist för noggrannare undersökning, till exempel en ortoped vid ett benbrott. Det är logiskt. Har du en komplett exempeldialog från början till slut? Ja. Du är patienten och jag spelar personalen. Nu kör vi. God dag. Jag har en tid 9:00. God dag, fru Lind. Har du ditt ID-kort med dig? Ja, varsågod. Tack. Har du också en remiss från din vårdcentral? Ja, den har jag här. Mycket bra. Sätt dig gärna i väntrummet. Tack. Fru Lind, var god, kom till rum 1.
God morgon, doktor! God morgon. Vad kan jag hjälpa dig med? Jag har haft stark hosta och feber i 3 dagar. Har du också ont i bröstet? Bara en lätt brännande känsla när jag andas. Har du andra besvär, till exempel huvudvärk eller trötthet? Ja, jag är mycket trött och har huvudvärk. Bra. Då lyssnar jag på dina lungor. Andas djupt in. Okej, Andas djupt in en gång till. så här. Ja, tack. Ditt blodtryck är också lite högt. Oj, det visste jag inte. Det är inte farligt nu. Vi håller koll på det. Är det allvarligt? Nej, det ser ut som en infektion. Vad ska jag göra nu? Jag ordinerar hostmedicin. Drick mycket och vila. Behöver jag ett sjukintyg för jobbet? Ja, jag sjukskriver dig i 3 dagar. Betalar staten kostnaderna? Ja, högkostnadsskyddet täcker vård och medicin efter ett visst belopp. Tack så mycket. Gärna. Blir det inte bättre, kom tillbaka. Det gör jag. Tack, doktor. Krya på dig. Hej då! Hej då! Toppen! Det var väldigt hjälpsamt. Jag förstod allt. Bra. Kära lyssnare, pausa nu och tala dialogen högt. Ja, att tala högt gör stor skillnad. Ett tips till. Använd gester. Peka på huvudet vid ordet huvudvärk. Bra idé. Då kopplas ordet till en rörelse. Vill du repetera de viktigaste fraserna kort? Gärna. Jag har en tid. Var gör det ont? Sedan när? Jag behöver ett recept. Hej då! Perfekt sammanfattat. Därmed avslutar vi delen om läkarbesöket. Jag känner mig redan mycket säkrare. Tack, Erik. Gärna. I nästa avsnitt pratar vi om hälsosam kost. Spännande. Har du pratat med en läkare på svenska? Vad var svårast för dig? Skriv gärna dina exempel. Jag är säker på att era historier hjälper andra. Kom ihåg, misstag är normala. Varje steg för dig framåt. Nu pratar vi om kost. Och ja, jag har väntat på det, för jag gillar att laga mat. Bra. Hälsosam mat är ett stort ämne i Sverige. Vad kallar svenskar egentligen hälsosam kost? Många väljer färska varor, lite socker och mycket grönsaker. Hälsosam mat är viktig för kroppen och hälsan. Du bör äta mycket grönsaker, de har många vitaminer. Protein är viktigt för muskler och styrka, till exempel från fisk, ägg eller baljväxter. Fibrer hjälper matsmältningen och finns i fullkornsprodukter och grönsaker. Nyttiga fetter från nötter, frön eller olivolja är bra för hjärtat. Man bör äta lite socker och få färdigrätter. De är ofta onyttiga. Medvetet ätande är också viktigt. Det pratar vi mer om snart. Det låter klokt. Vilka ord ska jag lära först? Här kommer 5 viktiga ord. Frukt, grönsaker, fullkorn, mejeriprodukter. Kött. Fullkorn är bröd med hela korn, eller hur? Precis. Till exempel fullkornsbröd eller också fullkornspasta. Jag älskar fullkornsbröd med avokado. Toppenval. Avokado ger bra fetter. Hur frågar jag i affären efter ekologisk frukt? Du kan säga, har ni ekologiska äpplen? Eller, är det närodlat? Närodlat betyder från närområdet. Rätt. Många kunder frågar just det. Finns det typiska svenska rätter som är nyttiga? Ja, som ugnsrostade rotfrukter, ärtsoppa eller rätter med potatis. Potatis har få kalorier i förhållande till sin volym.
Det betyder att du blir mätt på färre kalorier än med pasta. Kalorier är också ett stort ämne vid nyttig mat. Många missförstår och tänker: det är många kalorier, alltså onyttigt. Det tänkte jag också. Förklara kalorier för mig. Kalorier är energi för kroppen. Kroppen behöver kalorier för att arbeta, röra sig och hålla värmen. Många kalorier är inte automatiskt dåligt. Det beror på varifrån kalorierna kommer. Mat med nyttiga fetter, till exempel nötter, avokado eller olivolja, har många kalorier men är ändå hälsosam. De gör dig mätt länge och ger god energi. För många kalorier från socker och onyttig mat kan leda till övervikt. Socker höjer blodsockret snabbt. Då blir man ofta snart hungrig igen och äter mer. Det är inte bra på sikt. Därför är det viktigt att se på kvaliteten, inte bara mängden kalorier. Varje människa har en basförbrukning av kalorier per dag. Det är energin kroppen behöver även när du nästan inte rör dig. Den kan man räkna ut ungefär. Då vet man hur många kalorier och hur mycket fett, protein och kolhydrater man behöver per dag. Är du mer aktiv, till exempel genom sport, vandring eller tungt arbete, behöver kroppen fler kalorier. De läggs till dagens behov. Jag råder att räkna detta bara för förståelse, inte följa siffrorna strikt varje dag. Det kan göra dig stressad och det är inte målet. Hälsosam mat ska fortfarande vara rolig, god och inte ett tvång. Jag förstår. Allt låter klart och logiskt. Låt oss räkna upp några nyttiga rätter som också smakar gott. Gärna. Det finns många nyttiga rätter som är väldigt goda. Till exempel ugnsrostade grönsaker med lite olivolja och kryddor. Gröt med havre, frukt och nötter är en bra frukost. Fullkornspasta med kyckling och grönsaker är mättande och balanserad. En avokadosallad med tomat och frön innehåller nyttiga fetter. Ris med köttfärs och broccoli är enkelt och näringsrikt. Även en potatisgratäng med fårost kan vara nyttig om du använder färska råvaror. Hälsosam kost kan vara varierad och riktigt god. Oh ja! Igår gjorde jag ugnsgrönsaker. Jag lade också potatis direkt på plåten. Det var riktigt gott. Vilka örter använder du oftast? Jag tar rosmarin, timjan och persilja. Gott. Och hur är det med dryck? Vatten är bäst. Alla bör dricka minst 2 liter per dag. Jag glömmer ofta att dricka. Ja, de flesta glömmer vatten. Ställ en flaska på bordet. Då minns du det. Bra tips. Hur säger jag att jag vill ha vatten utan kolsyra? Säg, jag tar stilla vatten. Och med kolsyra heter kolsyrat vatten. Ja, eller bara mineralvatten. Båda orden förstås. Vad är en typisk svensk frukost? Ofta smörgås med ost eller sylt, gröt och kaffe eller te. Är sylt inte väldigt söt? Jo, därför bör du äta den med måtta. En liten sked räcker. Hur säger jag att jag är vegetarisk? Säg, jag äter inte kött. Eller, jag är vegetarian. Och vegan? Då, jag äter inga animaliska produkter. Jag är vegan. Bra att veta. Vissa restauranger har symboler för det. Stämmer. På menyer finns oftast en symbol. Ett blad betyder vegetarisk, 2 blad vegansk. Hur ber jag om mindre salt? Säg, bara lite salt, tack. Eller, kan ni göra det saltfattigt? Saltfattigt, intressant ord. Ja, liknar fettsnålt eller sockerfritt. Jag hör ofta fibrer. Vad betyder det? Fibrer är växttrådar i fullkorn, frukt och grönsaker. Bra för magen.
Hur säger jag att något inte passar mig? Säg jag tål det inte. Eller jag får ont i magen av det. Väldigt hjälpsamt. Har du tips för restaurangbesök? Ja. Läs menyn långsamt. Fråga: vad rekommenderar du? Och säg dina önskemål tydligt. Det ska jag prova. Vill du göra en mini-rollspel? Gärna. Jag är servitrisen, du är gästen. Bra. Nu kör vi. God kväll. Vad får det lov att vara? Jag skulle vilja ha en blandad sallad utan lök. Tack. Vill du ha bröd till? Ja, gärna fullkornsbröd om det går. Självklart. Och att dricka? Ett stort stilla vatten, tack. Kommer strax. Tack. Slut på spelet. Det var kul och la kort. Kära lyssnare, spela gärna upp det hemma. Det hjälper mycket. Jag känner mig nu säkrare på restaurang. Toppen! Till slut 3 nyttiga fraser. Jag är nyfiken. Första frasen. Jag tar dagens rätt. Andra. Kan ni laga det vegetariskt? Tredje. Notan, tack. Dessa fraser lär jag mig utantill. Mycket bra. Därmed avslutar vi ämnet kost. Jag ser redan fram emot delen om sport. Precis. Nu handlar det om sport och rörelse. Toppen, det är mitt favoritämne. Härligt. Rörelse håller kropp och sinne friska. Det stämmer. Men många vet inte hur de ska börja. Just det. Därför går vi igenom viktiga ord och fraser idag. Vilka sporter är populära i Sverige? Fotboll ligger högst, men också jogging, cykling, simning och styrketräning på gym. Basket och innebandy är också mycket populära. Jag joggar gärna i parken. Perfekt. Då känner du säkert ordet löprunda. Ja, min löprunda är 5 kilometer lång. Bra. Kom ihåg uppvärmning och stretch. Båda minskar skaderisken. Vad betyder uppvärmning exakt? Lätt rörelse före passet. Till exempel långsam jogg eller armcirklar. Då blir kroppen varm och skaderisken sjunker. Och stretch gör jag efter joggningen. Rätt. Säg då: jag stretchar mina muskler. Många nybörjare får träningsvärk. Hur förklarar jag det? Träningsvärk är smärta efter ovan belastning. Du kan säga: jag har kraftig träningsvärk i benen. Finns det ett knep mot det? Lätt nedvarvning och mycket vatten hjälper. Jag har även hört att magnesium kan hjälpa, men jag är inte säker. Hur motiverar jag mig att träna regelbundet? Sätt små mål. Till exempel: jag springer 10 minuter idag. Låter möjligt. Vilken utrustning behöver jag? Bra skor är viktigast. Säg i butiken: jag söker löparskor med bra dämpning. Dämpning betyder stötdämpning, eller hur? Precis. Den skyddar lederna. Vissa tränar hellre hemma. Använd då kroppsvikt. Till exempel armhävningar, knäböj, plankan. Plankan gör man på underarmarna, stämmer. Precis. Satsen blir: jag håller plankan i 60 sekunder. Har du ett exempel på ett kort hemmapass? Ja. 3 varv. 10 knäböj. 10 armhävningar. 20 sekunder planka. Det tar bara några minuter. Precis. Viktigt är att du gör det ofta. Hur säger jag att jag tränar 2 gånger i veckan? Säg: jag tränar regelbundet 2 gånger i veckan. Och om jag inte har någon tid alls?
Lägg då rörelse i vardagen. Ta trappan, gå, stå upp oftare. I Sverige hör jag ofta ordet steg. Ja, många räknar steg. Ett mål är 10 000 steg per dag. Hur frågar jag en vän om hans träningsplan? Hur ofta tränar du? Eller, vilken sport gör du just nu? Bra frågor för småprat. Precis, sport förenar människor. Jag har ännu en fråga om gymmet. Kör på. Hur anmäler jag mig i receptionen? Säg, jag vill boka ett prova på pass. Eller, jag är intresserad av ett medlemskap. Och hur frågar jag om pass? Har ni yogapass? Eller, när är zumba? Hur är det med simning? Jag älskar vatten. I simhallen säger du, en biljett, tack. Eller, finns det en bana för snabb simning? Vad heter hjälpmedlen, de där brädorna? Det är simbrädor. Fråga bara, kan jag låna en simbräda? Toppen! Har du tips för säkerheten? Drick tillräckligt, lyssna på kroppen och ta pauser. Låter logiskt. Hellre öka sakta. Just det. Säg till dig själv, lite idag, lite mer imorgon. Så stannar motivationen kvar. Och glöm inte glädjen. Välj en aktivitet som gör dig glad. Jag gillar att dansa. Räknas det också som sport? Absolut. Din mening kan vara, jag går på danskurs en gång i veckan. Perfekt. Jag känner mig redan piggare bara av att prata. Det är kraften i positiva tankar. Kanske vill våra lyssnare nu ställa sig upp och sträcka på sig. Bra idé. Vi ger er 5 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5. Bra jobbat! Känner ni er piggare? Lyssna noga, för snart kommer en längre exempeldialog. Åh, spännande! Jag spelar tränaren på gymmet. Du är kunden. Redo? Ja, nu kör vi. God dag. Välkommen till gymmet. Vad är ditt mål? God dag. Jag vill stärka ryggen och förbättra min kondition. Mycket bra. Har du nu några smärtor eller hälsoproblem? Nej, inga stora problem. Bara ibland ryggont av sittande. Det är väldigt vanligt. Hur ofta kan du träna? Jag kan komma 3 gånger i veckan. Perfekt. Då gör vi en plan. Vi börjar alltid med uppvärmning, till exempel på cykel eller löpband. Det låter bra. Sedan kör vi styrka för ryggen och också lite för mage och ben. Det är viktigt för en god hållning. Måste jag använda tunga vikter? Nej. Vi börjar med lätta vikter och fokuserar på rätt teknik. Okej. Och vad gör vi i slutet av passet? Avslutningsvis stretchar vi så att musklerna blir mjuka. Behöver jag speciella kläder eller utrustning? Bekväma träningskläder räcker. Viktigt är stabila träningsskor. Okej, tack för förklaringen. Gärna. Vi ses då på måndag klockan 8. Till måndag, jag ser fram emot det. Kära lyssnare, öva dialogen högt. Byt roller så att båda sidor sitter. Jag märker hur mitt ordförråd växer. Fantastiskt. Avslutningsvis sammanfattar jag de viktigaste orden kort. Gärna. Uppvärmning, stretch, träningsvärk, löprunda, provträning, steg, gym. Jag repeterar dem i huvudet. Allt sparat. Mycket bra. Därmed är vi klara med sportdelen. Jag tror vi har lagt en bra grund. Absolut. Nästa gång talar vi om ett känsligt ämne, nämligen sjukdom och även döden.
Ofta tystas de ned, men det är viktigt att kunna prata om dem. Det blir allvarligt, men viktigt. Många är rädda för de här orden. Hur uttrycker man sig när man vill berätta att man har en svår sjukdom? Eller när man pratar med någon som är sjuk? Hur börjar jag ett sådant samtal? Var ärlig och lugn. Till exempel, jag mår inte bra. Eller, jag är orolig för min hälsa. Om det blir tyngre, säg, jag har fått en allvarlig diagnos. Diagnos är resultatet från läkaren, eller hur? Ja. Andra ord är terapi, behandling, prognos. Prognos betyder chans till tillfrisknande. Precis. Hur förklarar jag en kronisk sjukdom? Säg, min sjukdom är kronisk, alltså långvarig. Vad om någon frågar om hen kan hjälpa till? Svara öppet. Tack, jag behöver vila nu. Eller snälla hjälp mig att handla. Det är tydligt och vänligt. För anhöriga är kondoleanser viktiga. Säg till exempel, mina varma kondoleanser. Eller, jag känner med dig. Mycket bra. Undvik fraser som det ordnar sig om det inte passar. Förstått. Hur pratar jag om smärta? Exempel. Smärtan är stark eller smärtan är uthärdlig. På sjukhus används ofta en skala från 1 till 10. 10 betyder outhärdlig smärta. Vad säger jag när någon har gått bort? Många säger, han somnade in lugnt eller direkt, han har dött. Somnade in låter mjukt. Precis. Välj ord som passar dig. Hur annonserar jag en begravningsceremoni? Säg, begravningen äger rum på fredag klockan 11. Och om jag inte kan komma? Skriv, tyvärr kan jag inte delta, men jag tänker på er. Det är artigt. En annan viktig mening vid besök. Vill du prata om det? Då ger jag den andra valet. Precis. Respekt är viktigast. Orden kan inte ändra allt, men de kan trösta om de är välvalda. Jag har en personlig fråga. Gärna. Hur tröstar du vänner? Jag lyssnar först. Sedan säger jag klara, korta meningar. Till exempel. Jag finns här. Eller behöver du hjälp kan du räkna med mig. Det ska jag tänka på. Ett tips till våra lyssnare. Öva ensam först. Säg sorgliga meningar högt. Då känner du dig tryggare. Bra råd. Jag övar direkt. Min farbror är svårt sjuk. Väldigt bra uttalat. Hur frågar jag om besökstider på sjukhuset? Säg. Vilka är besökstiderna? Och om jag vill ta med blommor? Fråga. Får jag ta med blommor? Ibland är blommor inte tillåtna på intensivvården. Rätt. Fråga därför alltid. Hur ger jag dåliga nyheter på telefon? Börja lugnt. Jag måste berätta något tungt. Sedan pausa. Ja, så att den andra kan förbereda sig. Jag märker att tydlighet hjälper. Absolut. Om man döljer orden blir det bara svårare. Kan humor ha plats? Ja, men mycket försiktigt och bara om båda känner sig trygga. Förstått. Vill du repetera de viktigaste meningarna? Ja. Jag mår inte bra. Prognosen är svår. Mina varma kondoleanser. Vilka är besökstiderna? Utmärkt. Vi har täckt många känsliga punkter. Jag känner mig mycket säkrare nu. Det gläder mig. Jag tror det var ett bra slutord. Sant. Det sammanfattar våra tankar bra. Jag tycker det är ett bra läge att avrunda.
Ska jag kort sammanfatta vad vi talat om idag? Ja, tack. En sammanfattning hjälper alla. Gärna. Idag gick vi från enkla läkarbesök till svåra samtal. Först lärde vi oss boka tider, beskriva besvär och få recept. Sedan talade vi om kost, närodlade produkter, vegetariska önskemål och artiga beställningar på restaurang. Därefter kom sport och rörelse. Vi förklarade uppvärmning, stretch, träningsvärk och små träningsmål. Nu, i sista delen, har vi talat om sjukdom, smärta, kroniska diagnoser, kondoleanser och begravningar. Vi betonade klara, korta meningar, följdfrågor och mycket respekt. En röd tråd var alltid lugn, ärlighet och aktivt lyssnande. Om ni har lyssnat och upprepat högt kan ni prata säkrare om hälsa på svenska. Använd orden i riktiga situationer, öva med vänner och var inte rädda för fel. Varje steg tar er närmare flytande svenska. Fortsätt, var nyfikna och ta hand om er själva. Tack så mycket, Erik, för den tydliga sammanfattningen. Så gärna. Det var roligt att utforska ämnet med dig. Samma här. Jag har lärt mig mycket och känner mig motiverad. Kära lyssnare, tack för att ni var så uppmärksamma. Ja, vi hoppas att ni fick många nyttiga fraser med er. Öva dem, tala högt och dela gärna era erfarenheter med oss. Era berättelser hjälper också andra som lär sig. Dagens samtal var intensivt men viktigt. Absolut. Tack för att vi kunde prata öppet. Nu säger vi hej då. Håll er friska och optimistiska. Och fortsätt vara nyfikna på svenska. Vi hörs nästa gång. På återhörande.